Vad spännande. Hallå? Ja, men hej. Hej, hur är det? Jag är Vanessa från gymmet. Du vet om jag är, eller hur? Nej, det vet jag inte. Tja, jag ska vara direkt. Jag har sett dig mer än en gång titta på mig i speglarna på gymmet. Vad, trodde du att jag inte skulle märka? Och jag sa att vi går inte på. Nej, grejen är att jag har missat. Låt oss se, jag fick ditt telefonnummer eftersom sanningen är att jag gillar dig också. Och vi kan träffas och lära känna varandra bättre. Ja, men jag är det okej om vi fortsätter prata via WhatsApp? Eller har du en flickvän?